Levi Hansen, hur upplever du dysten där? Jag har alltid början var nog så jämnt alltid, nog så jämnt dyster, men jag har så att när vi inte skorar så har alltid vi orla kom gång och vi kämpar alla tunna öle väl alltid. Så när jag håller vid som så att alltså jag håller vi kämpar öle väl alltså och lite fram i vattnet så där inte släppa fram vi bollarna och jag håller vid som så och full kontroll alltid dysten så vi har några chanser för att jag lägga stunderna och sen när är vi går på kontraist ja. Och jag håller starkt skapa så öle vi var grammar alla som vattnet där och utan det var bättre livet allt. Du var själv 2 mål. Är du gladast med att gått det? Det är det kanske ja. Det är super. Det är inte kunde man skora 2 mål till del men det viktigaste är att livet vann det. Otroligt att man säger det och det var viktigt att öle viktigt vi vann det alltså. Hur helt du det att haft det om det inte blev att säger det? Nej, så vi kämpar vi är. Det är smart göra men det är inte för gott. Alltså det börjar inte ordla över nöktan Jokon och då visste vi att så vi att vara framåt efter det så var det öle viktigt att vi vann det där och det gjorde vi.